20 miljoner? Hur förklarar vi det för samhällsmedborgarna? Vi säger att vi har räknat fel. Och knorrar dem tillsätter vi en utredning. Och vem ska hålla den utredningen? Ja, vem tror du? Du! Du börjar lära dig ett och annat om politik, Gördit. Vad fan hände med konjaken? Den kommer här! Ja. Den kommer här! Den kommer här, den kommer här, den kommer här. Oh ja, den kommer här. Den kommer här. Den kommer här, den kommer här, den kommer här. Åh, varsågod och sitt. Där. Lite sen. Jag ber många miljoner gånger om ursäkt. Jag är inte kaffesugen längre. Då räcker det med konjak. Ja, tackar. Gör upp affären nu så vi kan åka sen. Ja, det är lika bra att vi gör slag i saken. Jag känner att vargen kanske börjar bli lite hungrig, tror jag. Ja, väldigt trevliga glas. Rymliga. Tackar. Gör upp affären nu så vi kan ge oss iväg. Ja, just det. Ja, du kontraktet. Ja, jag ska bara skriva dit summan. Oh, befarar att det kanske blir mest noll, det kan jag tro. Nollor passar väl tillsammans med ditt namn. Hej på dig din gamla get. Det var nära att det sker. Säg hej. Du, det är en sak jag undrar. Är det du som står som ägare till här? Eller är det tillsammans med din bror? Det är jag. Då ska jag ta och prata med min bror om ett litet ögonblick här. Tack. Vad sa han? Han sa kanske skål. Ja, det gjorde han. Skål, sa han. Skål! Hopp, då var kaffet klart. Och? Ja, ska jag bära ut eller vill ni komma in och hämta? Vi ska inte ha något kaffe. Vi ska inte ha något kaffe. Hej, orkar de inte dricka kaffe heller? Hej, hej. Har du hört den där om kommunalarbetaren som skulle opereras? Nej. Han kunde inte söva han, narkosen tog inte. Men så var det en sköterska som sa, sätt en spade i näven på han så somnar han direkt. Det är mig själv på pricken. Du, vi är lite upptagna nu. Var det något speciellt du ville? Ja, jag ville, men du ville ju inte. Jag pratar heller med dig här. Ja, nu är det så här att jag är inte dugg politiskt intresserad. Jag är helt opolitlig. Men jag skulle vilja be dig om en tjänst. Det är så att min syster va, hon jobbar i hemtjänsten. Och hon skulle behöva högre lön. Ja, så. Vad ska hon köpa då? Är han lite dum på riktigt eller? Nej men det förstår du. Om vi ska kunna ge henne högre lön så måste hon betala mer skatt. Varför finns det aldrig några pengar i kommunen? Det är en mycket enkel fråga att besvara. De tar helt enkelt slut. Vad kommunalrådet menar är att vi har mycket mera utgifter än vad folk tror. Vadå då? Jag har egentligen lite tid, men jag ska försöka förklara. Lyssna nu, arbetaren. En fluga som flyger inuti en glasburk med lock på. Ökar burkens totalvikt fast att den flyger fritt, förstår du? Gör den det? Ja, det tror man inte. Nej, det tror man inte. Nu försöker jag förklara detta för arbetaren här. Då jämför jag den flugan med våra utgifter. Det är mycket utgifter som belastar kommunens budget som folk inte vet om. Som flugan i glasburken. Det finns många sådana dyra flugor i kommunen. Som hemtjänsten. Jaha. Men varför inte ta den där burken då? Och skruva av locket? Som ju sitter överst. Och släng det så kanske kommunens utgifter inte blir så tunga. Det ligger mycket i det. Locket är ju ganska tungt. Det här visar att du har fattat detta. Ja, jag har fattat, men jag undrar om vi har gjort det alla tre. Jo. Visst har du fattat detta, Jörgis? Ja. Skål.
Ingmar, du får lyssna jag på mig. Jag vill inte sälja. Ja, ni kan läsa igenom avtalet så länge, så ska jag bara prata med min bror här. Ingmar, vi kan få 20 miljoner. Det. Åh, herregud, nu kommer den jäveln också. Det. Han där borte, han har nog inte alla hörnerna hemma. Lufsen, konstigt är att alla idioter samlas på ett ställe. Och att det är just här. Och jag är i köket. 20 miljoner. 20? Vad allting ska vara svårt. Nej, men kommer alldeles strax, jag ska bara prata med min bror här. Nej, för det fan med vad nog du. Jag menar, vem tror du att jag är? Du kan inte bara låta mig sitta här. Nej, jag ska bara... Jag kommer strax. Strax? Då är det för sent. För sent? Jag är borta en liten stund. Då är det för sent, säger jag. Jag vill ha mer konjak nu. Alltså konjak? Ja. Jaha, den kommer här. Nu måste vi ha tagit VVS-Viktor. VVS-Viktor? Hell. Ja, vet du, han måste ju laga läckan. Hell. Det ringer du, eller? Jag ska strypa dig långsamt, din lille jävla korp. Vad fan säger du? Ber om ursäkt. Hell. Ja. Du vet, han måste ju laga läckan. Annars kan ju inte jag lägga nytt golv. Ja, annars blir det ju som de där två kommunalarbetarna som skulle gräva dike. Först gick en och grävde upp diket och 10 meter efter kom en och la igen det igen. Va? Ja, var det en som såg det och frågade, vad gör ni? Ja, sa den ene, han som skulle lägga rör. Han är sjuk idag. Nej, vi väl på samma prick. Jag har försökt ringa VVS-Viktor här, va? Men det verkar vara något kall på telefonen. Tänk om det är sånt där datavirus. Han är sjuk! Alltså datavirus, det är nog det värsta jag vet. Det är nästan lika illa som blank toapapper. Lufsen, vi måste mäta den här skylt. Ja, en sak till. Jag tror det bara är en tidsfråga innan vi har ett sånt stort datavirus som har tagit sig in via nätet och sen hoppat på elkabeln, fullt den in i kylskåpet och där äter den upp all vår mat. Ja. Jag lånar den. Mäter skylt själv. Skylt själv? Du! Apropå mat, jag måste skita. App. Där kan du inte gå in. Va? Jag har ju stängt av vattnet. Ja, man behöver väl för fan inte dricka vatten för att skita. Där var du lite dum. Malte? Malte, jag tycker du var inte rolig innan. Du var dum, osnäll mot mig och Kim. Och? Men jag kan förlåta, den är jag. Ast. Och jag tyckte ni var bekant i ansiktet. Och nu vet jag, ni jobbar kommunen och städade kommunhuset. Jag beundrade alltid er och er man. Känner du min man? Det var roligt att se er pussa och pilla på er. Ni kunde inte stirra fingrarna på jobbet. På jobbet? Jag sitter pussa kopieringsrummet och pussa hans kontor och pussa fickarummet. Och en gång jag såg er och soffan i personalrummet. Och jag ber om ursäkt, men jag tittar lite i smygen. Nej, men det är ju inte alls som ni tror. Ni känner många som jobbar i andra kommuner. Kanske ni kan fixa en lista till mig med kontaktpersoner. Nej, nu förstår jag nog inte riktigt. Vi ska ju öppna rekreationscenter här. Håren, Ingvar och Gustav pratar med dig.
Nej. Ja, men det